Förslag till beslut med godkännande av utskottets motivering. Näringsutskottets betänkande nummer 6, elcertifikat, stoppregel och kontrollstation 2019. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Elcertifikatsystemet avslutas. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Tobias Andersson med flera Sverigedemokraterna, dels till reservation 2 av Joar Forssell Liberalerna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifalla utskottets förslag till beslut. Men Roger Haddad, Liberalerna, begär omröstning. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas det motförslag i huvudvoteringen, reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren bifaller till reservation 1, men Robert Hanna, Liberalerna, begär omröstning. Godkännande av eller fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 1 av Tobias Andersson med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om näringsutskottets betänkande 6.1. Rösta nej för reservation 2 av Joar Forssell L som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 10 ja-röster och 3 nej-röster. Kammaren således antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Tobias Andersson med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 42 ja-röster, 10 nej-röster, 3 ledamöter avstår. Kammaren således beslutat bifallet utskottets förslag till beslut. Punkt 2. Vissa övriga frågor om elcertifikat. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 4 av Birger Lahti i Vänsterpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 4. Finner att kammaren bifallet utskottet, men Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Rösta nej för bifall till reservation 4 av Birger Lahti V. Godkänt voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning? Ja för utskottet, nej för reservation 4. Omröstningen avslutad? Svaret är ja. Omröstningen utfallet med 38 ja-röster, 4 nej-röster, 13 ledamöter avstår. Kammaren således bifallet utskottet.